Förra veckan gick Maria Sur och Panetos vidare till final. Ikväll tävlar Paul Ray, Casanovas, Melanie Weber, Nordman, Laurel, Ida Lova och Marcus och Martinus. Och glöm inte att rösta med hjärtat. Det är du som bestämmer. Habibi, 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 come on and dance with me. My caramela, caramela, hear me when I say you everything for me. Ay, don't need a Ella umbrella, I'm really gonna tell ya, sun is gonna shine today. We gotta get on. Hey, yo. Don't wanna do it alone. Hey, yo. Before the rhythm is gone. And my caramela. Habibi, Habibi, come on everybody, body dance with me. Habibi, Habibi, come on and dance with me. Habibi, Habibi, come on everybody, body dance with me. Habibi, Habibi, come on and dance with me. Woo! Come on, baby, baby, come on, everybody, come and dance with me. Come on, baby, baby, come on now, you gotta take a ride with me. Habibi, Habibi, Kom igen Linköping! Habibi, Habibi, come on and dance with me. Woo! Come on and dance now, everybody, dance with me. Habibi, Habibi, come on and dance with me. Woo! Hey, come on, everybody, Habibi, Habibi, come on everybody, dance with me. Habibi, Habibi, come on and dance with me. Everybody. Hallå allihopa! Hej, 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 hej! Nej, men tackar. Jättefint. Så detta du har repat på i 4 månader nu. Ja, Va? Och du som har sagt så här att du inte kan sjunga och dansa. Härligt när du har sån självinsikt. ja du, hur går det med den där hjärtansen på tal om det? Hjärtans går jättebra. Ja, det går jättebra. Ja. Det är så himla härligt att vara Jesper. För man saknar självinsikt överhuvudtaget. Det är så gött! Ja. Och det är gött att vara här i Linköping. Härligt att vara här! Jajamän! Så är det. Underbart att vara här. Och det, jag måste säga detta, alltså så här, hela den här grejen har känts som hemma från start för mig. För att jag var ju pappaledig fram tills jag började med Melodifestivalen. Och det är exakt samma. Det är samma. Så här är det för mig när vi äter frukost hemma. Det är liksom att folk sjunger och skrålar och har på sig konstiga hattar och har förberett skyltar och jag har ärtpuré i örat. Ja, men du har inte 5000 barn! Nej, jag är inte Stellan Skarsgård. Det är jag inte. Men vad är det nu, apropå honom, som han säger lite för ofta då? Nu kör vi! Jajamensan, och vi har tagit oss till Lidköping. Lidköping. Ja, Lidköping. Nej, Farah. Lidköping.
Lidköping. Inte Linköping. Lidköping. Ja, Linköping. Jag har inte sagt Linköping en enda gång. Förra veckan sa du det jättemånga gånger. Förra veckan var vi i Linköping. Ja. Man säger inte ens Lidköping, man säger faktiskt Lisch. Eller hur, Lisch? De är med mig. Detta kommer att gå till precis som vanligt. Man laddar ner en app som heter Melodifestivalen och i den röstar man med hjärtat. Man kan också ringa in på 099 208 följt av bidragets startnummer. Och eller så kan du ringa in på och skänka pengar till Radiohjälpen och hjälpa de drabbade i Turkiet och Syrien. Och då ringer du 099 908 följt av bidragets startnummer. Och nu har det blivit dags för bidrag nummer 1, Royals. Den är skriven av Dino Medenhodjic, Liamo, Jimmy Åke Törnefelt och artisten. Och han heter Paul Ray! Okej, här bor du. Här bor jag. Vilken är din favoritvägg? Vägg. Bredvid toaletten, Yes. vad har vi här? Här har vi lite plakat. Varför just toalettväggen? Ja, det är en jättefin fråga. Det känns ju inte så passande. Vet du vad som hade varit trevligt? Vadå? Om man hade varit inne på toa så när man sitter där så kan man bara kolla på dem. Okej, vi flyttar in dem på andra sidan väggen. Brukar du sitta och plånga och så skriker din fru håll käften! Exakt så låter det. Men brukar du spela något för ditt barn då? Nej, spelar jag så kommer hon. Ja, hon slår dig på händerna, hon vill inte höra. Nej. Ingen uppskattar vad jag håller på Du bara, med. nu ska pappa bara, nej! Men vad tycker dina föräldrar om att du ska vara med i Mello? De är väldigt glada. Det här året var det typ min mammas idé. Jag hade skrivit en låt, spelade upp den och så hörde hon den och så sa hon oh my god, den här borde du sjunga och ställa upp i Mello. Okej, men Mello, du har varit med 2 gånger. Det här är lite mer pepp och energi. Den är energisk liksom. Man vill röra på sig från sekund 1, kanske sekund 2 för vissa. Men liksom direkt vill man röra på sig. Okej, men vad heter din låt? Min låt heter Royals och ger en sån här känsla när man lyssnar på den av att man kan göra vad som helst. Så om du blundar och försöker föreställa dig personer som älskar, en person som älskar den här låten. Vad är det för person? Den bor i Kalmar. Den har sån klassisk Kalmar-direkt. Liksom så. En bra låt, jättebra, mycket energi. Mellan 3 och 67 gillar den här låten. 3-åringar, 67-åringar, Yes. Småland. Yes, Här kommer er låt. let's go. Melodi nummer 1. Royals med Paul Ray! The city sleeps, it's calling for me. Come alive in the nighttime, out in the street. Centuries, we've been down on our knees, but together we'll rise up. Just wait and see. Oh, oh, flashes in the sky, can you see it? Thunder in the night, can you feel it?
Tack så mycket! Porray Royals! Fantastiskt. Ja? Du, apropå Royals, vem är din favorit i kungahuset? Alltså vårt kungahus. Ja, är det kungen, Silvia, Victoria, prins Carl Philip, Madde? Nej, men det är nog Victoria. Victoria, okej. Min är lätt prins Carl Philip. Okej. Prins Carl Philip är bäst, skulle jag Ja, säga. han är helt okej. Helt okej. Prins Carl Philip är the shit. Och vet du vad det bästa är med prins Carl Philip? Nej, vadå? Det är att han heter just prins Carl Philip. Vet du varför? Varför? För att det är så här att under tiden här nu när jag har pratat så har jag inte sagt det namnet som ni tror att jag har sagt, nämligen prins Carl Philip. Utan jag har hela tiden nu i hemlighet framför allas öron har jag hela tiden sagt prins Korv Philip. Nej. Jo, Nej. jag lovar, jag har sagt prins Carl Philip hela tiden. Nej. Jo, det är helt frikt. Det är helt frikt. Vi kan göra så här. Att jag kan ta en repris och så kör vi det i slow motion. Okej. Jag visar här. Prins Carl Philip. Det är helt sjukt. Ja, jag vet, det är helt frikt. Man kan testa detta hemma. Får jag prova nu? Ja, du kan prova. Okej. Prins Carl Philip. Men man sjunger ingen skillnad. Det är hur bra som helst. Nej. Jag håller på att jobba på en annan Okej. grej. Det är drottning Syltia. Nej, inte lika vass. Det är inte lika bra. Nej. Nej, vi får träna lite mer på det. Jag tränar med på Träna på det. det. Drottning Syltia. Ja. Man säger den fort liksom. Ja, du får träna mycket mer på det. Japp. Nu har det blivit dags för bidrag nummer 2. Så kommer känslorna tillbaka. Låten är skriven av Henrik Setson och Mikael Karlsson och ska framföras av dansbandet Casanova! Nu är ni här utanför arenan i Lidköping. Hur känns det? Overkligt. Overkligt. Ja, fortfarande overkligt faktiskt. Har ni kollat på Mello innan? Ja. Ni har det? Ja, klart. Har ni några favoriter? Vad är din favorit? Ja, det är alla som Henka skriver. Ja. Det är väl Ja. 13 låtar tror jag, va? Eller vad är det? Ja, nummer 14 faktiskt. 14? Ja. Är det nummer 14 du har med nu i Mello? Vilken är den som du tycker bäst om? Förutom dagens. Lyssna till det hjärta som... Kom igen gubbar! Om jag fick visa dig hur allting bra. Nu kommer bryggan. Nu kommer bryggan. Vore jag din för en dag. Har du varit med och skrivit den? Ja. Även om Gesson säger det finns en liten beef där vi har emellan oss. Men Gesson. Ta alltså all äran han kan. Är ni aldrig trötta på varandra? Ja, men sen åker man hem en söndag och sen så börjar det på måndagen och pirra ändå och man saknar man gubbarna. Liksom. Är det så? Ja, Men du är pappa till vilket? Till mig. och du är son. Men han säger inte till dig så lugna dig med drickan eller vem är det? han är värst skulle jag säga. Han är Jag har lärt honom allt jag kan. För 20 år sedan så var jag då snygg-Jimpa, gitarristen i bandet. Idag är jag gitarristens pappa bara. Ja. Fortfarande snygg. Så här är det ju vårt dansband. Alltså, du vet, vi kör bussen, vi packar själva. Vi spelar i 3,5 timmar, sen packar vi ner igen och så kör vi bussen. Så där är det. Så vi tänkte att vi kunde få vara med och testa på lite det här med att vara dansband. Vad är det här gula? Är det mandariner? Kan det vara? Ja, det kan det vara. Alltså, om det här är dansbandslivet så är det ett liv jag vill leva. Du är välkommen. Vad vill ni att folk ska känna precis innan ni går på scenen? Förväntan. Ja, precis. Jag tror att vi kommer ta tillbaka slagern till Mello. Melodi nummer 2. Så kommer känslorna tillbaka. Casanovas! Du vann, men det var nog ganska länge sen. Jag kommer inte ihåg alla ord vi sa till varandra en gång. Men du hann lämna spår bakom dig i min själ som finns där någonstans. Och jag undrar om jag kommer i hamn. Dag efter dag jag vill säkra det nu. Det måste nog finnas någon annan än du.
det är kärleken du tar. Men så kommer känslorna tillbaka innan jag har hunnit läka sår. Jag vill bara stanna här och vara nära dig om jag får. Ingen annan fångar när jag faller, ingen annan frågar hur jag mår. Livet blir som stjärnor och kristaller, vet att ingen kan förstå. Livet blir som stjärnor och kristaller, vet att ingen kan förstå. Men så kommer känslorna tillbaka. Lidköping! Tack Casanovas! Vilken låt! Känslorna kom tillbaka och jag vill faktiskt passa på att prata om starka känslor för egen del. För att jag har nämligen hittat en ny kärlek på den här turnén. Ja, så är det. Och jag har tittat på dig och du har tittat på mig. Och vi har liksom funnit varandra i det här kaoset. Och nu vill jag bara visa upp vår kärlek för världen, faktiskt. Ja, så är det. Kom. Var inte du är blyg, jag vet det, för att folk har alltid sagt till dig så här: du får aldrig vara i bild, du får inte synas och så här. Men nu vill vi träffa dig. Nu vill vi. Kom in i bild. Kom. Hej. Det känns... Åh, Gud. Hej, krankameran. Hej. Känns det ovant? Ja, det känns... För du brukar inte vara framför kameran, eller hur? Nej, för du är ju kameran. Ja, precis. Den bästa kameran. Ja, det är... du är publicerad nu. Men det är den bästa kameran. Vet du varför jag vet det? För jag har filmat dig i smyg. Titta. Du, vad säger du? Ska vi sticka härifrån? Bara du och jag. Göra något annat, så att säga. Ska vi? Okej, kom. Du, jag vill visa dig världen. Kom, ska jag visa dig världen, Kranis. Kom! Sorry Marie, det är Jespers fru. Tråkigt att du fick reda på det på det här sättet. Så kan livet vara ibland. Nu har det blivit dags för bidrag nummer 3, For the Show. Låten har skrivits av David Lindgren Zacharias, Herman Gardave och artisten själv. Och det är Melanie Weber! Ibland så frågar min mamma mig vad jag gör på jobbet. Svårt att förklara, brukar jag säga. När som helst kommer Melanie komma in. Och då ska jag överraska henne. Va? Vad är det som händer? Nej! Jo! Skämtar ni? Nej! Jo! Du ska med Mello. Mello. Jag kommer ju börja gråta. Ja, men det är helt okej. Det var sjukt. Jag älskar ju min låt. Ja, fy fan vad kul. Men du har varit med ett par gånger som låtskrivare. Ja, men precis. Du har också vunnit Mello som låtskrivare för The Mamas. Just det. Men hur är det nu och vara där som artist och inte låtskrivare? Jag är bara så glad att jag äntligen ska få ta det här steget. Och jag skrev till mamma och pappa och så sa jag att det finns en låt som ni inte har hört än. Och så svarade mamma med: behåll den själv, Melanie. Det är dags att prioritera dig själv. Ska vi ringa dem? Nu? Ja. Hej mamma, jag har en sak att berätta för dig här. Jag har kommit med i Mello. Åh, gud! Alltså, jag blir
Men vad? Mycket känslor. Och det bara känns så rätt med låten och så rätt där man är i livet just nu. Att, jag menar, jag har älskat att backa andra under alla år, men det känns så skönt att bara få vara den som berättar själv nu. Faktiskt. Melodi nummer 3. For the show, Melanie Weber! Too many times awake in my bed, millions of thoughts are eating my head. Let go, just let go. All of my life I've been trying to fit in. No matter what, I wasn't able to win. I know. Is this what you wanted? Careful where you go. Look what we are doing, just for the show. Barefoot, poor and broken, in your heart you know. Look what we are doing, just for the show. Shouldn't be mad of the mirror you see. Nobody's perfect, that's perfection to me. Let go, just let go. Enough is enough, so it's time we're letting our colors glow. 'Cause I know, yeah I know. Is this what you wanted? Careful where you go. Look what we are doing, just for the show. Barefoot, poor and broken, in your heart you know. Look what we are doing, just for the show. Only you know when to let go, when to let go. Is this what you wanted? Careful where you go. Look what we are doing, just for the show. Is this what you wanted? Careful where you go. The show. Barefoot, poor and broken, in your heart you know. Look what we are doing, just for the show. Only you know when to let go, when to let go. Is this what you wanted? Tack så mycket! Melanie Weber! Herregud vad bra! Vilken jäkla pipa, kom hit! Du, Åh herregud. hur länge har du väntat på det här ögonblicket? Ja men länge. Jag älskar att backa andra men det här var något annat. Fy fan vad kul. Alltså publiken! Och du, jag vet att det är en hejaklack här bakom, som en Melanie-hejaklacken. Ja, det är så fint. Jag älskar dem. Jag älskar alla som sitter i publiken. Min familj, mina vänner. Ni har gjort mig till den jag är. Tack! Du, nu får du gå och vila lite i green room så hörs vi lite senare. Tack själv. Ja, bidrag nummer 4 är det dags för nu. Släpp alla sorger heter den. Och är skriven av Jimmy Jansson och Thomas Gesson. Och duon som ska framföra den heter Nordman! Är det detta som är en japansåg? Jag tror det heter så. Ja? Ja. Halsen ser väldigt bra ut. Särgerna, jättesnygga. Jag har ingen aning vad jag snackar om. Jag läste lite i din bok innan. Visst lät det som att jag kunde? Det lät ju som att du kunde mer än vad jag kan. Men alltså, om ni skulle beskriva er genre av musik. Jag brukar kalla det för folkpop. När det grova möter det granna så blir det
uppstår någonting som är spännande. Som Håkans röst ihop med en nyckelharpa eller flöjt. Och hur länge har ni känt varandra och gjort musik ihop? 92 och jag spelade in i hans studio med mitt... Hårdrockband? Ja, kan man säga. Så att, ja, det är över 30 år då. För nu är det ju Mello som står på tur. Det var ju ett par år sedan ni var med sist. Vad är det som gör att ni hittar tillbaka till varandra? För ni har ju sagt flera gånger i karriären så här, nu räcker det, nu är det slut. Jag älskar vårt samarbete och Håkans röst och dig som person och allting. Det låter som äkta kärlek. Det är ju det. Det är 30 års äktenskap med upp- och nedgångar. Rolling Stones, Madonna, Bruce Springsteen, Elton John, Ulf Lundell, Beatles, första plats, Nordman. Alla de där är ju gigantiska som ligger efter oss. En debutskiva. 500 000. Barn! Du var ett barn! Ja. Vad hade du velat säga till den här 24-åringen? Skärp det. Blir det en nyckelharpa på scen? Absolut. Ja. Självklart. Ja. Det är min elgitarr. Melodi nummer 4. Släpp alla sorger, Nordman! Jag gick vilse på min väg. Jag trodde jag skulle gå under. Så många minor på min färd. Men jag stod kvar ändå. Finns ingenting jag ångrar. Finns mycket mer att fånga. Så släpp alla sorger, vi går vidare. Låt det vackra vara det som gör dig svag. Jag släpper alla sorger, vi går vidare. Jag lovar dig från och med idag. Finns inga sorger kvar. Allt jag gjorde gick så fel. Allting brast och jag gick sönder. Men jag hittade dig och jag blev hel. Men då är jag här ändå. Finns ingenting jag ångrar. Finns mycket mer att fånga. Så släpp alla sorger, vi går vidare. Låt det vackra vara det som gör dig svag. Jag släpper alla sorger, vi går vidare. Jag lovar dig från och med idag. Finns inga sorger kvar. Finns inga sorger kvar. Dimmorna har skingrats på vägen där jag går. Vill inte dit igen. Aldrig tillbaks igen. Så släpp alla sorger, vi går vidare. Låt det vackra vara det som gör dig svag. Jag släpper alla sorger, vi går vidare. Jag lovar dig från och med idag. Släpp alla sorger, vi går vidare. Låt det vackra vara det som gör dig svag. Jag släpper alla sorger, vi går vidare. Jag lovar dig från och med idag. Finns inga sorger kvar. Tack så mycket! Tack Nordman! Vilken scenshow! Alltså det var liksom som Korpen flyger, möter, jag vet inte, svalor som häckar. Det är bara i Melodifestivalen där den typen av liksom fusion kan... Kranen, inte nu, inte nu. Det
vi får se. Du, vi får se sen. Jag måste jobba. Vi har massa städer kvar att hänga i sen. Nej men gud, get a room säger jag! Hallå, krankameran, du ska vara hos mig. Ja. Kom hit. Okej, gå till henne. Kom hit. Tack så jättemycket. Tack. För nu har det faktiskt blivit dags för bidrag nummer 5, Sober. Och den är skriven av Anders Wrethov, Andreas Stone Johansson, Thomas Stengård och artisten själv. Och det är Laurel! Nu är jag hemma i Malmö och ska träffa Laurel Barker. Hon vill egentligen ses i studion, men jag vet att hon har barn hemma, en 1-åring. Då bestämmer jag att vi ses med 1-åringen. So what kind of music does Indigo like to listen to? Pop, of course, rock and roll, metal. You've played metal for her. Yeah, for She sure. likes it all. Imse vimse spindel, klättra upp trädgården. How did you guys meet? Yeah. Are you gonna tell her? Or am I? Well, we can share the story. It's crazy. We actually met at a songwriting camp for Melody Festivalen. So thank you, Mello. Did you hear about Melodifestivalen before you came to Sweden? No, I had never heard of Melody Festivalen. I had no idea what this was all about. But as a Canadian, you know, we love mixing cultures, mixing, including everybody. And so to me, this is like, what could be more exciting? So you're a songwriter, but you're also an artist. Yes, I am Yes. an artist, yeah. And we've heard your song on the radio. You just have it. Yes, that's me. Yeah, that's me. And now you're here. Yeah, I'm here. Tell me about your song. The song is called Sober, and it's very playful. It's a song about a person making you feel so elated, so high that you're having this almost psychedelic experience. Just before you enter the stage, what's going through your mind? What are you going to say to yourself? Oh, I'm gonna cry now. Yeah, these guys, they're my why. So I'm just gonna be thinking, Mommy's gotta go and do what she's gotta do. Melodi nummer 5, Sober med Laurel! Work 2 jobs, 9 to 5, 5 to 10, and I close my eyes and realize, oh my God, I need a life. Friday comes, switching gear, in a club I just can't hear, then you appear. We a smoky atmosphere. I was bouncing with my homies, twisting up the rollies, lining up the shots, oh yeah. I ain't even started drinking, I'm already tripping, oh, and you're, I'm lighting up here like I'm gonna go all night, floating on champagne skies, I'm high when I'm sober, feel so fly.
Tack så mycket, Laurel! Eller Jani, som vissa skulle säga. Va? Laurel, Jani, Laurel, Jani. Vi som fattar. Ja. Vi som hängde på internet 2018. Ja, nu går vi vidare här i tävlingen. Fler där som hänger För på. vi är framme vid bidrag nummer 6. Låt hela stan se på. Låten är skriven av Andreas Siri Lindberg, Joy Deb, Linnea Deb och artisten själv. Och det är Ida Lova! Hej! Hej! Känner du igen mig från någonstans? Festivalen. Du ska vara med i Mello 2023. Jag orkar inte, men det är roligt. Men du, Ida Lova, ha en härlig semester nu. Vi ses på repet. För det. Hur känns det? Sjukt. Alltså, det känns inte på riktigt. Det känns som att jag har vunnit en så här tävling. Typ. Följ med på Mello backstage en dag. Nej, jag förstår ingenting. Och nu ska vi upp på den där scenen. Ja, så kul. Men läskigt. Jag kan inte säga så. Ska jag gå upp här? Jag går bara. Det är din scen nu. Nu kör jag. Hur känns det där uppe? Sjukt! Men varför kan du inte tro att du ska vara med? Men för att det är liksom, jag kollar ju på det här. Det är inte samma Mello. Det är liksom inte det riktiga jag är med i. Det känns inte så, jag förstår inte. Nej. Alltså där ska jag stå. Men nu har du ändå gett in en låt. Vad heter den låten? Låt hela stan se på. Och vad handlar den om? Alltså för mig handlar det om att våga leva. Bara och gör din grej och låt alla se när du gör det. När lever du ditt bästa liv? Alltså just nu i alla fall känns det, eller jag gör det 100% på scenen. Om du vill så kan jag stå bakom scenen och liksom skjutsa upp dig. Vad vill du att jag ska säga till dig? Jag vill bara ha en kram. Nu är det dags. Spring iväg nu. Vi ses sen. Ja, då. Jag kommer. Melodi nummer 6. Låt hela stan se på Ida Lova! Alla frågar vem man är. Är det någon än som vet? Kanske du är lost som jag. Kan vi inte vara de barn vi är idag? En sorglös kväll på Mosebacke torg. Helt utan krav, ett öppet hav. Vi släpper allt, vi river ner vår borg. Stannar kvar, litet tag. Hela staden lyser för vår skull. Vi skriker allt vi kan. Nu räddar vi varann. Och vi ska dansa sönder all vår ångest. Göra det vi kan bäst. Vi lever så vi dör. Låt hela stan se på. Låt hela stan se på. I en djungel av betong.
Tack! Tack så jättemycket, Ida-Lova. Och Melodifestivalen, den kan man ju uppleva på massa olika sätt. Precis. Sveriges Television, det ska ju vara tillgängligt för hela befolkningen. Och det är också därför som det här programmet, den här sändningen, också sänds med syntolkning. Ja, alltså, och syntolkarna, alltså, de är så himla coola. Alltså, liksom, de beskriver vad folk gör och hur folk ser ut och vad de har på sig. För er där hemma som har liksom nedsatt syn. Precis. Ja, de gör verkligen ett toppenjobb. Och jag tänkte så här, för att synliggöra syntolkarna, för man ska skämta lite så tycker jag att vi liksom ska koppla på det ljudet så att alla i arenan här och ni där hemma får se vilket toppenjobb de är. Kan vi sätta igång den syntolkningsljudet? I publiken. Vid sidan av scenen står de två programledarna. Till vänster står Farah, iklädd en vacker rosa klänning. Till höger Jesper, iklädd en kostym som är för snygg för hans ansikte. Han är tunnhårig och ser lite korkad ut. Va? Jesper rynkar på näsan. Hans kropp känns oproportionerlig. Det är som att hans armar är för långa för hans överkropp. Okej, nej men då kan vi kan stänga av den så. Farah, du kan fortsätta med påan. Ja. Farah utstrålar professionalitet medan Jesper utstrålar dålig andedräkt. Men vad är detta nu här? Nu kan vi stänga av. Hallå, varför hörs den fortfarande? Jesper kollar menlöst runt sig. Men, var är hon? Var sitter hon? Jesper lämnar sin plats för att leta upp mig. Kom med här. Han går lite fjantigt. Jag går inte fjantigt där är. Jag ser dig här. Titta, ja, nu är du i bild. Kan du se hur roligt detta är då? Syntolken är snygg och kompetent, vilket man inte kan säga om Jesper. Vad är detta om? Vad handlar detta om? Jesper ser ut som någon som trängde sig före syntolken i matsalen i torsdags. Men det var ju pannkakor. Syntolken ser ut som att hon inte fick några pannkakor alls för att Jesper tog de sista. Men det är så gott. Det är så himla gott med pannkakor ju. Jesper ser ut som att han skäms och som att han lovar att bjuda syntolken på pannkakor nästa vecka. Jag ser exakt ut så. Farah, du kan ta det härifrån. Ja, nu har det blivit dags för kvällens 7:e och sista bidrag, Air. Låten, den är skriven av Jimmy Åker Törnfeldt, Joy Deb, Linnea Deb och den norska duon som också ska framföra den, Marcus och Martinus! Hej kompis! Hej! Alltså, är det alltid så här mycket folk? Ja, det är lite här och där så är det folk som möter upp. Det är bara hyggligt. Ja. Nej, men har ni några tips? Det här är deras första Mello. Ja. Vinn. Vinn, ja. Okej. Ja. Men vad ska ni göra då? Våra tips är att vinna. Vad ska ni göra då? Komma tvåa. De är lite nervösa. Men har inte ni varit med förut? Nej. Aldrig? Nej. Men nu är ni här. Hur känns det att vara med i Melodifestivalen i Sverige? Ja, det føles konstigt, men så kult samtidigt. Ja. Vi synes jo det är ett roligt program, så vi måtte jo se på. Och så när vi så på, så tänkte vi sånn der, det här är väl kult att vara med på en gång. Men er låt Air, vad handlar den om? Alltså det handlar om att hvis du har Air då, att hvis du har denna personen, så slipper du att ha Air. Okej, men har ni känt den känslan själv då? Kanske. Kanske. Ja, kom on då, Marcus. Kom igen nu, berätta. Kom on, ja, vad vill det ska si? Det snack för mig, du då. Du måste säga, jag är kär. Jag har flickvän. Ja, det är det jag prövar att säga då. Har han svårt att prata om känslor? Ja, nej, men vi pratar faktiskt aldrig om känslor till varandra. Nej. Aldrig. Det føles konstigt att snacka med sin bror. Jag føler det som att snacka till min pappa. Ja, fast det är ju inte din pappa. Nej, det är min bror. Det är din bror. Ja. Och jag vet att ni har ett favoritmoment från förra årets Mello. Det var när du satt sån intimt väldigt nära samman med artisten. Hur gammal är du? 34. Oj. Favoritsted i världen? Malmö. Är det där Zlatan kommer från? Ja. Liker du Zlatan? Nej. När ska du sjunga på Mellon? Aldrig någonsin. Okej, vet ni vad man säger precis innan det sätter igång? Nu kör vi! Melodi nummer 7. Air, Marcus och Martinus!
You're just like the ocean. I got a million emotions. I'm breathing underwater. Your love is deeper than no other. We go higher and higher. Keep flying and flying. We crash and we burn. We keep trying and trying. We higher and higher. By fire with fire. We never give up as long as we got each other. 'Cause when I'm with you, I need nowhere. Take my breath away now. I don't care. I can breathe without air. I can breathe without air. Take my breath away now. I don't care. I can breathe without air. I can breathe without air. I'm breathing in a heartbeat. 'Cause I love the way you love me. We go higher and higher, higher. Fire, fire. Never give up as long as we got each other. 'Cause when I'm with you, I need nowhere. I don't need nowhere. Take my breath away now. I don't care. I don't even care. 'Cause when I'm with you, I need nowhere. I can breathe without air. Come on. Hey, hey, hey. I can breathe without air. You're my air. I can breathe without air. You're just like the ocean. Got a billion emotions. I'm breathing underwater. I can breathe without air. Tack så mycket, Linköping! Tack så mycket! Woo! Marcus och Martinus! Vilket ös det är i Lidköping! Hej, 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 hej! Nej, men hej, hej! Ja. Hur är läget? Det var gott att... Ja. 10 kilo lättare på skuldran. Det är så! För ni har spelat supercoola där bak. Ja, men det är ju... Ja, men jag tror jag har aldrig varit så nervös för i livet. Du har inte det? Jag var så nervös nu, men tusen tack. Härlig publikum här! Ja. Men gick det som ni ville? Gick det som ni ville? Ja, jag syns det gick bra. Ja. Ja, väldigt Ja. Ni kommer inte klaga på varandra sen? Nej. Jo! Nej, det var bra. Det var bra. Det var bra, du är nöjd? Nej, ja. Ja, gud vad härligt. Tack så jättemycket. Gå och häng i green room så kommer jag dit sen. Hej! Ja, en klappade mig i ändan precis. Gjorde han det? Ja. Gillade du det? Jag ska aldrig tvätta den. Jag hoppas nu att ni har en eller flera favoriter bland kvällens bidrag. Och om ni ringer så välj gärna Radiohjälpens nummer om ni vill stötta de drabbade i Turkiet och Syrien. Och nu tycker jag, för att fräscha upp minnet, ska vi ta en liten snabb repris? Vi tar det. Det gör vi. Jag vill bara stanna här och vara nära
Det var kvällens 7 låtar. Om bara en liten stund så stänger den första röstningsomgången. Så rösta nu eller aldrig. Eller i den andra omgången som kommer sen. Där kan man också rösta. Men det är bara de 3 alternativen som finns. Ja. Men nu ska vi prata om Melodifestivalens Hall of Fame. Den instiftades för att hylla minnesvärda ögonblick i vår historia. Och varje år väljs 5 nya minnen in. Och nu har vi kommit fram till ett minne från 1975. Svenne och Lottas klassiker Bang en boomerang kom 3 det året. Och Svenne är ju tyvärr inte med oss längre, men hans och Lottas hit har blivit en av Melodifestivalens mest minnesvärda låtar. Redan året efter Abbas sensationella seger med Waterloo i Brighton levererar Björn, Benny och Stickan Andersson ännu en monsterhit till Melodifestivalen 1975. Nämligen Bang en boomerang, som framfördes förnämligt av superduon Svenne och Lotta, som väljs in i Melodifestivalens Hall of Fame för en av de största och poppigaste hitsen i tävlingens historia. En hit som alltid kommer tillbaka. Melodifestivalen 1975 var väldigt spännande. När till och med Ted Gärdestad var med och Lasse Berghagen. Björn Skifs som ju också var där med. Scenframträdandet på den tiden var väl lite som folk tyckte mest. Att jag står här vid mikrofonen och sjunger och har man en gitarr så går man inte att flytta på. Men det började smyga in sig lite granna koreografi och jag vet att Svenne och Lotta fick hjälp av Graham Tainton. Så där kommer de första försöken till att införa koreografi som element i Melodifestivalen. På den tiden så jobbade jag lite som skivproducent så jag var co-producer för albumet och låten Bang en boomerang. Och det är en otroligt bra duettlåt. Så som team är de ju väldigt bra. Svenne med sin lite djupare röst och Lotta har ju det här lite långsamma vibratot. Jag skulle vilja jämföra med Ronnie Spector. Där har vi liksom hennes klang och så ihop med Svennes. Det var väldigt, väldigt bra. Det är bang on.
Stort tack Afrodite för den där fina tolkningen av Svenne och Lottas Bang en boomerang. Och alldeles strax kommer vi få reda på vem ni har röstat fram direkt till final. Men, jag vill bara säga att det finns ju 2 olika sätt att rösta. Det är ju liksom i appen man hjärtröstar. Men man kan också ringa in. Och nu ska jag prata med någon som faktiskt har ringt in och röstat. Hej, vem är det jag pratar med? Ja, hallå bara, det är Inger. Hej Inger, hur är läget? Jo, det är bra. Det är bra, du mår bra? Ja, då sitter här och myser och tittar på er. Du vet vad det är? Att nu börjar jag förstå hur folk hör mig. Vadå? Nej, men det är lite otydligt. Det är lite otydligt. Ja, folk sa att de tror att jag låter så här för att jag röker cigaretter. Ja. Men Det är inte ett paket om dagen. Jag har aldrig rökt en cigarett i hela mitt liv. Du har aldrig rökt en enda cigarett i ditt liv? Nej, jag har alltid rökt minst 2, ja då. Nu tror jag att jag blir prankad här. Tack så mycket för att du ringde! Får man hälsa? Ja, hälsa på. Ja, då vill jag hälsa till Soffan. Soffan? Ja, hon heter inte Sofia, men hon är som en soffa. Ja, då. Ja. Det är många som har tappat bort fjärrkontrollen i de vecken. Ja, då. Ja. Du, tack så jättemycket för att du ringde in. Vet Ha det du så varför hon bra. också heter Sluta Soffan? rök. Så För det kanske stod vi hörs i 3 man talarvagnen och eller något. Vad henne. vet jag. Hej då! Hej då. Nu går vi vidare. Prata med någon i publiken. Hej, vad heter du? Hej, Hej. Maria heter jag. Har vi setts? Ja, det har vi ju. Ja, jag känner igen ditt ansikte men ingen aning från var. Jag känner igen dig också. Ja, var har vi setts? Vi har ju setts tidigare på Mello. Jag är ju Gesons fru. Ja, just det! Ja, men det var fest när vi sågs. Ja, det var fest. Ja. Det är alltid fest när vi ses. Du, vem röstar du på? Nordman. Du och Marcus och Martinus. Ja, men om det ska vara lite så allmänt. Är det du alla? Älskar alla. Du älskar alla? Ja. Gud, vilken trevlig fru att ha. Som älskar alla. Det hade jag. Vill du bo med mig? Ja. Jag tror vi hade haft kul. Jag tror att vi skulle ha så himla roligt. Ja, det hade vi. Vet du vad, vi pratar ihop oss om det. Och medan vi gör det så tror jag att vi faktiskt har ett resultat. Wow. Ja, det stämmer Farah. Mellonissarna här bakom som jobbar med att räkna röster är nu klara och har sammanställt vilka artister som då kommer att gå direkt till final. Så ni där hemma har bestämt vem eller vilka som går direkt till final. Och den här stunden kan vara den mest spännande i deras liv, kanske. En av dem som står här kommer få fira ikväll med en biljett till finalen i Friends Arena den 11 mars. Dags att ta reda på vem det blir. Det står emellan Paul Ray, Casanovas, Melanie Webe, Nordman, Laurel, Ida Lova eller Marcus och Martinus. Och bidraget som går direkt till final är Marcus och Martinus med Air. Stort grattis till finalplatsen! Stort grattis! Ni som var så himla Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg har vært så nervøs i dag, og det liksom, nei, det føles så fantastisk. Vi gleder oss så utrolig mye. Vi vill takke alle som har røstet på oss. Det betyr utrolig mye. Tusen tack! Alltså, ni är lite skakiga. Vi ska gå ner här. Kom killar. Alltså, nu går vi ner till era fans i publiken. Vad vill ni säga till dem? Tusen tack! Är det så att du har familj här någonstans? Vi har familie og flipperen, men jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Var är de? Ja, de är någonstans här. Herregud. Jeg vet ikke. Vad tänker du nu? Nei, jeg vet ikke. Jeg er bare helt... Nei, vi er litt speechless akkurat nå, fordi vi tenker ikke det. Och det är ni inte ofta. Nei, vi er som oftest prater hele tiden, men nå
Men vi vinner! Let's go! Ja! Stort grattis! Nu kan ni slå på. Stor applåd för Marcus och Martinus direkt till final! Ja, men kvällen är inte över än. Vi har 6 bidrag kvar och en finalplats kvar att slåss om. Men för att vi ska veta vem som ska ta den platsen så kommer vi ju att behöva öppna telefonslussarna igen. Så det gör vi nu. Och dessutom så delar vi ut helt nya hjärtröster i appen. Och därför så måste ni i publiken ställa er upp, för då blir det hjärtdans. Och jag kommer dra i den här tofsen. Och är ni med? 3, 2, 1, dra! Nej! Gå till snabbrepris! Snabbrepris! Ja, det var kvällens alla bidrag. Och du kan fortsätta ringa in och rösta. Du kan också in i appen och bara rösta med hjärtat. Men om du nu ska ringa så tycker jag att du ska välja Radiohjälpens nummer. Så stöttar du de katastrofdrabbade i Turkiet och Syrien. Och nu är jag här i Green Room med alla artister. Och jag tänker gå till en som jag tror har slagit rekord i att rösta på sig själv. Hej. Hej. Du, hur mycket har du ringt på Paul Rays nummer här? Sen vi kom hit. Sen du kom hit, ja. Ja, du har koll. Ja. Du har inte ringt så mycket på dig själv. Nej. Inte som Liamo. Nej, vi tävlar ärligt här. Vi tävlar ärligt? Ja. Och då ska jag vara ärlig med att jag har röstat på mig. Du måste rösta. Man får rösta på sig själv.
själv, man får ju göra det. Ja, det får man. Du, förra året var du så himla nervös när du själv skulle stå där på scen. Är det skönare att stå här som låtskrivare? Ja, men jag saknar att stå där uppe också. Ja, nej men det förstår jag. Nu får ni fortsätta rösta på er själva. Så tänkte jag gå bort hit. För vi har liksom jättemycket tyg vi måste göra någonting med. Hej, hur mycket meter tyg har du i ditt nummer? Massor. Hur mycket fans har du i publiken? Fina vänner och familj. Ja. Du, jag såg din mamma och hon grät, inte under ett nummer, men under snabbreprisen. Ja, vad kul. Ja, hon blir jättekänslig. Ja, vad fint. Visst, gulligt. Men du, hur mycket kompisar har du här? Många. Det är så? Ja. Ja, det låter verkligen som det. Och strax ska vi ta reda på vem det är som gör Marcus Martinus sällskap i finalen. Men innan vi har ett resultat så har vi ytterligare ett minne som ska väljas in i Melodifestivalens Hall of Fame. Nämligen det här. Hej alla tv-tittare, alla familjer, alla ensamstående, alla våra nordiska tittare och hej alla gaybarer med oss på storbildsskärm. Ni kan börja rösta redan nu, men det vore ju lite sinnessjukt. Petra Mede väljs in i Melodifestivalens Hall of Fame för sitt knivskarpa programlederi i Melodifestivalen 2009. Tänk att så många människor vill titta på en ensamstående kvinna utan familj och lite musik. Här är faktiskt alla vinnare. Nej, det är klart de inte är. Ni har ju inte åldrats någonting på 20 år. Det är klart om man ser så här nära. Men jag menar på 80:e raden. Danny, vi har Erik och den här tredje charmiga killen. Alltså om det finns någon som låter mer desperat än er så är det bara en här och det är Caroline av Ugglas. Här snackar vi faktiskt Finlandsfärgen när de börjar tända lamporna. Snälla. Som glamourdrottning med en klockren sångröst och proffsiga danssteg skapade hon tv-minnen vars ränder aldrig går ur. Petra Medes träffsäkra ton och komiska timing gick rakt genom rutan och var bara början på en evig kärlekshistoria mellan Petra och Melodifestivalen. Tack och förlåt, Sverige! Ja! Petra kunde tyvärr inte närvara här ikväll, men vi känner hennes närvaro. Precis, och vi känner bördan av att nå upp till hennes höga nivå av programlederi. För hon har liksom en speciell stil där hon drar liksom lite roastiga skämt. Det är lite roastiga skämt kan man säga och det är ju inte helt lätt. Men som en hyllning till henne så ska vi också försöka oss på det. Så nu blir det roast. Ja, alltså Jesper här, han är gift med Marie. Men redan när hon börjar träffa så borde hon ha dragit till den där nödbromsen. Okej. Farah, hon är ihop med en polis. Svensk polis har ju sänkt sina krav. Tydligen så gäller det också vem de blir ihop med. Jesper är en Sagan om ringen-nörd. Och det är bra. Alltså för när hans svenska pappa träffade hans danska mamma så sa de, nu behöver vi tolk igen. Farah, din familj är muslimer. Tycker inte de att det är haram att du är ihop med en grek? Den tar vi inte. Du, hur ser du ut egentligen? Alltså om man tänker på ditt ansikte, det är som en studsboll som har rullat runt. Det är som hos en frisör, det är bara så här random hår lite överallt. Okej. Du, Farah, vet du har ju jättekorta tummar. Kan vi få en bild? Kan du sträcka upp tummen? Nej, men sträcka upp tummen. Kan vi zooma in på Farahs jättekorta tumme? Kan vi det är inzoomat, det är inzoomat. Okej, ja. Alltså Farah har ju så korta tummar så att när hon ska köpa 2-tumspik så får hon små nubb. Fatality. Ja, Jesper, han är en halvdans som reser runt i Sverige och gör folk upprörda. Alltså enda skillnaden mellan dig och Rasmus Paludan är att ingen tycker att din yttrandefrihet är viktig. Shakalak. Okej. Farah har så korta tummar så när hon lyftar så dyker det bara upp små godisbilar. Så jag tycker inte det är okej. Jag har faktiskt blivit mobbad för mina tummar. Jag tycker det är över gränsen nu. Okej.
Det var verkligen inte meningen. Det var precis vad dina föräldrar sa när du blev till. Och jag vann den! Och därmed vill jag säga tack och förlåt till Petra Mede. Och nu välkomnar vi in henne i Hall of Fame. En stor applåd! Välkomna till Lidköping. Veckans sevärdighet är Vänern. Sjön alltså. Inte ena halvan av 80-talshumorgruppen Vänern och Vänern. De har också byggt ett museum. De har alltså liksom destillerat ner Sveriges största insjö till ett litet hus. Det finns ju någonting som heter guldfiskminne. Är att förväxla med silverfiskminne. Det vill säga att man kommer ihåg alla avlopp man någonsin har varit i. Här har vi ålen. Det är den enda onomatopoetiska fisken. Ål. Det finns ju elektriska ålar också, men inte den här, utan den är akustisk. Fiskar förökar sig med hjälp av rom och mjölke, som också är 2 av ingredienserna i piña colada. Och piña colada, det förökar man sig genom i Hörby. Här kan man träna på att nysta upp frisyren på Mariette. Här ser vi Kristoffer av Bayern, känd för den så kallade Vänerndansen. Den är bara så här, man liksom sprattlar. Dansa, pausa. Lidköping är döpt efter ån Lidan som har biflödena Flian, Pösan, Dofsan och Slafsan. Vilket låter som tjejgänget på världens blötaste möhippa. Då återstår frågan, vad är den värd att se? Tydligen ingenting, för det är ingen här. Så 0. Det blir 0 för Vänern. Det är deppigt. Ja, vi har ett resultat, eller snarare flera resultat. För att ikväll så är det 512 158 personer som har röstat i tävlingen. Och detta har gett hela 340 259 kronor till Radiohjälpens viktiga arbete i Turkiet och Syrien. Okej. Då är det så här. Marcus och Martinus, de har redan tagit sig till final. Övriga 6 bidrag sitter nu förväntansfulla i green room och väntar på hur ni där hemma har röstat. Det finns inget mer de kan göra och inget mer ni där hemma kan göra. Snart kommer vi alla få veta vem som kommer att sno åt sig kvällens andra finalplats till den stora finalen den 11 mars i Friends Arena. Och vi kommer liksom göra detta som vi har gjort tidigare succéartade kvällar. Det vill säga att vi har 8 olika tittargrupper. Det är 7 åldersgrupper och 1 grupp telefontittare. Och vi kommer att dela ut deras röster, en grupp i taget. Och ordningen, detta känner ni till sedan tidigare, detta har vi räknat ut så att den blir den allra mest spännande. Det har vi gjort med hjälp av en människodator som kombinerar spänning och fasa för att det ska bli så himla svettigt för artisterna i green room som bara är möjligt. Okej, är ni beredda? Ska vi se. Den första gruppen som vi ska redovisa det är telefonröstarna. Vi går hårt ut. Okej. Telefonröstarnas 12-poängare går till Nordman! Och resten av rösterna fördelas på detta vis. Och då ser vi att semifinalen ligger nu just nu Casanovas på där. Men det är allt kan hända. Alltså vi har massa röster kvar så det är typ inte lönt att engagera sig. Skoja, det är jättespännande. Vi tar nästa tittargrupp som är de mellan 60 och 74 år. Okej, er 12 går till Nordman! Okej. Ja, de rycker ifrån där kan man säga. Resterande poäng, de fördelas på detta viset. Casanova ser fortfarande på semifinalplats tillsammans med Paul Ray här. Nordman har en trygg ledning, men än kan mycket hända. Okej, nästa tittargrupp har också bestämt sig. Det är den mellan 3 och 9 år. Er 12, den är precis lika mycket värd som de andras, de vuxnas. Den går till Paul Ray!
Resten av poängen fördelas så som ni ser här på era skärmar. Det betyder att Nordman är fortfarande i ledning. Farah, hur påverkar detta stämningen i Green Room? Nej, men vi har en här som är glad i alla fall. Jag är glad. Du är glad? Jag har fått lite poäng. Ja, men du har fått ändå rätt mycket poäng. Hur känns det liksom nu? Alltså, är det... Alltså, har nervositeten lagt sig eller är det fortfarande liksom högt där uppe? Nej, det är nu den kommer. Det är nu du kommer, Ja. för du sa att du aldrig blir nervös. För att uppträda. För att uppträda? Att få veta om sin framtid. Hello! Ja. Men du, vi kollar lite här hur några andra ligger till här. Hej, jag kommer in här. Gör lite plats till mig. Du, hur känns det där? Det här känns ju helt underbart. Det ligger i ledning. Ja, just nu i alla fall. Ja, men nu ska du ska vara positiv. Jag är positiv. Ja, är det här det mest positiva jag? Ja, foten i kläm, jajamän. Vet du vad, det är ju faktiskt jättemycket mer poäng och de ska vi få nu. Okej, då kan ni få dem. Vi kikar vad nästa tittargrupp har bestämt sig för tillsammans och var för sig, som man brukar säga. Och nu så är det dags för dem 75 plus. De är vakna, inga problem. Er 12 går till Paul Ray, minsann. Resterande 75-plussar-poäng går till de här olika artisterna. Och vad händer då? Jo, då ser vi att Paul Ray fortfarande har en trygg semifinalplats tillsammans med Melanie Webe. Nordman fortfarande i topp. Lugn. Jag har fler poäng att dela ut. Nästa tittargrupp är de mellan 16 och 29 år. Oförutsägbar grupp. Dark Horse. Er 12 går till Paul Ray! Vad händer här nu då? Resten av poängen ser vi här nu. Fördelar vi om dem. Okej, då ser vi här att det är spännande. Nordman får fortfarande i ledning här, men alltså den här människodatorn som räknar ut spänning. Det är nästan som man vill slå den i huvudet för att det blir för spännande. Men okej, ska vi ta en tittargrupp till? Vi gör det. Då kör vi dem mellan 30 och 44 år. Er 12 har ni valt att ge till Paul Ray! Okej, händer det grejer här? Då räknar vi upp alla poängen igen här. Ser vi vad som händer här? Okej, Nordman är fortfarande i ledningen, men jösses vad det är tajt. Farah? Ja, alltså det där är lite konstigt för att Paul Ray frusar till mig att han absolut inte får gå till semi. För då ska de flytta. Så att vi håller tummarna här. Melanie, du, hur känns det där? Nej men det känns bra. Jag vågar inte tro någonting. Så att, hur känns Örnsköldsvik? Ja, men jag älskar Örnsköldsvik. Du kan inte säga något annat nu. Ja, men de har god mat, känns det som. Alltså, så du tycker att Örnsköldsvik är känd för sin goda mat? Ja, du är lite knäpp nu, va? Du är lite knäpp nu. Ja, jag känner att just nu så är jag nervös. Ja, vet du vad? Jag ska inte prata med dig mer. Vi har 2 grupper kvar. Allt kan hända. Ja. Jag sitter kvar här en liten stund. Yes. Och så får vi se vad Jesper har att berätta för oss. Jag var beredd hela tiden. 2 tittargrupper kvar. Den näst sista tittargruppen är de mellan 45 och 59 år. De som ser pensionen vid horisonten. Men det är inte det som är viktigt ikväll, utan det är vem de har gett sin 12. Och det är ingen mindre än Paul Ray! Oj. Resten av poängen räknar vi ihop. Vad ser vi då? Det är att Paul Ray går upp på finalplats med 1 poäng före Nordman. En tittargrupp kvar som avgör allt. Och ikväll så är det tittargruppen som är mellan 10 och 15 år. Äntligen får ni bestämma. Er 12 går till Paul Ray. Och när vi räknar ihop poängen så ser vi att den som går direkt till final är Paul Ray. Nordman och Melanie Webe går till semifinal. Stort grattis!
Tack alla som tävlat ikväll och tack publiken! Stort grattis! Nu slipper du semifinal och du är inte arg på dig. Vi får flytta i fred. Vi får flytta i fred. Kom med Marcus och Martinus, kom med här! Herregud! Det är glädje, det är mycket glädje här just nu. Ja, vet du vad det är? Ställa bredvid varandra. Vi ser likadana ut! Han är er bror! Ni ser likadana ut! Det här var det sjukaste. Nu får de få ta ett snack med sina föräldrar sen. Är det glädje nu? Det här känns fantastiskt. Ja, jag är så himla glad för din skull. Stort grattis. Du, ska vi gå genom publiken nu? Ja! Marcus och Martinus, kom! Du, var är din fru? Var är din fru? Kolla vad fin bukett det är. Var är din fru? Dahlia, var är du? Kolla, publikens jubel! Kom hit, killar! Alla är glada. Mest Marcus och Martinus och Paul Ray. Herregud, stort grattis! Tack snälla, tack. Du gör det, va? Ja, helt fantastiskt. Jag är så glad. Vi tar en stor applåd för kvällens två finalister, Marcus och Martinus och Paul Ray! Stort grattis till finalisterna och semifinalisterna och tack så jättemycket för ikväll, Lish! Tack så jättemycket, bra jobbat av er. Nästa vecka så rullar den här cirkusen vidare till Malmö! Din gamla hemstad och din nuvarande hemstad. Det kommer att bli episkt. Ja, det kommer också vara nya artister. Det kommer att vara så himla kul. Och vet du vad, vi känner så här, nej, är det redan slut? Nej, för Linda Bengtsson kommer snart ta över. Vi kommer att prata med dig, och med mig, och med semifinalisterna, och med finalisterna, och annat löst folk. Så vi ses där. Vi kommer nu, Linda, vi kommer! Vi kommer dit, Linda. Men nu är vi här! Grattis semifinalisterna! Grattis! Alltså, det är sjukt, det är sjukt. Vänta, ställ upp mig, jag vill ta en bild. Okej. Nu vill jag se en segergest. Ja, det kommer en riktig bild. Alltså det här är helt sjukt. Vad kul. Alltså debutant, inte som låtskrivare men som artist. Kan det bli bättre? Nej, semifinal. Jag vill bara... tack alla som har röstat.